lite. Eller så kan man åka baklänges på det här sättet. Eller så kan man åka baklänges på det här sättet. Så här kan man också göra. Och det här sätter vi som Malin. Åh, så duktig hon var. Då kan man stanna på det här sättet. Åh, vad duktig du är, Malin. Och nu ska vi slå med en piruett. Ja. Först visar Malin.